Puss va? Rätt! Jag är med dig. Rätt! Ja, det är bra. Kom. Rätt! Rätt man! Filmar den ja. Men det är inga batterier typ. Jo, det ska vara full. Han lyser rött. Ja. Han bara filmar skor. Ja, det är jag intresserad. Det lyser här. Vad har du gjort? Det här. Det lyser i nacken. Så. Jag glömde Magget igen. Händer nu. Vad står där? Vill du träffa? Nej. De sitter där uppe. Där uppe? Där uppe sitter de. Jag fick inte vara uppe ju. Pusha! Gå! Ja men det är våra. Jävla docka. Ja, jag dödar alltid den. Höger. Varför du? Ingen fara.
Men det är upp till dig. Om du tror att du inte såg mig så är det bra nog för mig. Döm man gol. Är det Alfons eller? Ja, Ja. jag kände igen rösten så de Jag därför. sa döm man gol.